Framför oss ser vi uppgift 10 på testprovet. Det här är en andra grads ekvation. Den här ger 2 C-poäng. C-poäng. 2 C-poäng. Anledningen till det är ju att vi inte har 0 på ena sidan som det brukar vara när man löser andra grads ekvationen. Vi kan alltså inte använda PQ-formen direkt här. En annan anledning till det är att det är en koefficient framför x2-termen som vi måste dividera bort. Det första vi gör är att få 0 på höger sida. Och det gör vi genom att ta bort 2x från vänster sida, eller höger sida. Så det är 0 där på x-sidan. Så då måste vi ta bort 2x på vänster sida också. Vi ska också ta bort 16 på höger sida. Nu har vi tagit bort både 2x och 16. Då blir det 0 här. När vi tar bort 16 på höger sida måste vi göra det på vänster sida också. Nu kommer ekvationen att se ut så här. 0 på höger sida. Trevligt ska vi tänka då. Så då har vi minus 29 minus 16. Det är minus 45. Båda är negativa. Totalt är de 45 negativt. Sen har vi minus 4x. Ytterligare minus 2x. Då är det totalt minus 6x. Och sen har vi 3x2. Bara flyttar vi ner sådär. Nu ser den annorlunda ut. Första målet var att få 0 på höger sida. Andra är att få 1 framför x2. Alltså dividera bort 3. Dividerar vi den med 3. För att det ska vara balans i ekvationen måste man dela alla termer med 3. Man delar egentligen höger sida också med 3. Men 0 genom 3 är 0. Nu är det balans i ekvationen. Vi har gjort samma sak på varje term. Får vi en ny ekvation på höger sida är 0. Minus 45 genom 3, det är 15. 6 delat med 3, det är 2. Då är det minus 2x kvar. 3 genom 3 är 1, bara x2 där. Och nu kan vi använda oss av PQ-formen på den här ekvationen. Det var 0 i högerledet och en etta framför x2. Alltså en osynlig etta. Det är inte 0 här framför, för då skulle x2 försvinna. Det är ju 1 gånger x2 här. Nu kan vi använda PQ. PQ säger att x är lika med hälften av det som står där med ombytt tecken, då är det 1. Hälften av 2 är ju 1. Minus blir plus. Följer vi formen och skriver plus minus, stort rottecken sen. Här ska det stå det här i kvadrat, alltså 1 i kvadrat. Och den andra positionen under rottecknet är det här med ombytt tecken, så blir plus 15. Okej. Okay. Gör vi en liten sån här avstickare. Roten ur 1 upp till 2 plus 15. 1 upp till 2 är lika med 1. 1 plus 15 är 16, så det är roten ur 16. Och roten ur 16, det är lika med 4. Så jag kan skriva så här direkt. X är lika med 1, bara flytta ner. Roten ur, eller förlåt, ska jag inte skriva roten ur. Vi räknar ut den där redan. Så jag ska bara skriva 4 här. 4. Nu har vi den första x-lösningen, alltså första roten, första svaret, många ord. 1 plus 4, 1 plus 4, det är lika med 5. Den andra lösningen är 1 minus 4, som är lika med minus 3. Så där har vi den här. Här får man ett C-poäng om man skriver om ekvationen så här. Så att man kan använda PQ-formen. Det andra C-poänget får man om man har båda rätt svar. Yes. Då ska vi gå vidare till uppgift 14. Ska bara göra lite rent på tavlan här. Här inne ska vi skriva 14. Rent, rent, rent. Papper. Spray action blir det här nu. Måste vara rent och fin. Okej. Då är det städat och vi kan ta oss an uppgift 14. Då ska jag skriva av den. Den består av en A-uppgift och en B-uppgift. Vi kör 14 A först. Då ska vi förenkla. För enkla. Boom. Det är uppdraget. Ok.
Okej, nu ser inte jag. Uppgift 14, förenkla. Så, nu ser ni. Bra, bra, bra. Förenkla. Här är uttrycket vi ska förenkla. 3x2 plus 6xy plus 3y2 står det i täljaren. I nämnaren står det 6x2 gånger x2 minus y2. Okej. Den här är 2 c-poäng. Skriver det här uppe. 2 c-poäng. Okej. När man ser ett sånt här ganska komplext uttryck, ska man tänka på en rad olika saker. Först ska man titta på, kan man bryta ut någonting? Vi tittar i täljaren här. Kan man bryta ut någonting? Ja, man kan bryta ut siffror här. Siffran 3 finns i 3, 6 och 3. Så det är första steget att bryta ut siffran 3. Då skriver vi om täljaren. Då blir det så här, eftersom man bryter ut 3. 3 gånger x2 plus 2xy plus y2. Alltså trean bröt ut därifrån, därifrån, därifrån. Jag kan till och med, nu har vi en trea här ute. Då kommer vi kunna förkorta med 3 så småningom eftersom 3 finns i sexan där. Då kan jag skriva istället för 6 skriver jag 3 gånger 2 gånger x2 gånger den här parentesen x2 minus y2. Okej, så jag vet att vi kan stryka trean här. Trevligt. Nu ska jag göra så här. Jag skjuter bort bordet lite. Trean är borta. Här uppe i täljaren. Nu ska man tänka. Man kan faktorisera genom att bryta ut. Man kan också faktorisera genom att använda någon av kvadreringsreglerna eller konjugatregeln. Och här kan man se, eftersom det är 3 termer och en positiv dubbelprodukt, då ska vi använda första kvadreringsregeln. Okej, då kommer det se ut så här. 2 grejer med plus emellan, alltså 2 parenteser. Då kommer det innehålla 2 termer där det är plus emellan. Och så här gör man då. Man tar bara det som står först här, tar roten ur det. Då blir det x och skriver in det på båda positionerna där. Sen tar man roten ur den sista termen. Så där. Nu har vi använt första kvadreringsregeln baklänges, kan man säga. Vi har skapat faktorer av den. Alltså 2 saker gånger varandra. Okej. I nämnaren kan vi faktorisera det här uttrycket med hjälp av kvadreringsregeln. Men jag börjar med att bara skriva av 2x2. Alltså bara skriva av det där. Och nu tar jag konjugatregeln baklänges på det här. Gånger, det är 2 parenteser då. En i plus, en i minus. Ta bara roten ur det där, skriver på första positionen. Ta roten ur det där, skriver på andra positionen. Y, y. Nu har jag hamnat i ett trevligt läge där man ser att man kan förkorta. Eftersom x plus y är en faktor här uppe och här nere. Okay. Så nu har vi ett svar. Där uppe är det bara x plus y. Här nere är det 2x2 gånger x minus y. Här har vi svaret. Boom! Då är den förenklad. Mycket mindre tecken där uppe. Vi har alltså förenklat genom att stryka faktorer upp och nere. Yes! Ska vi ta B-uppgiften också? Den är lite enklare. Mindre komplicerad, men det är fortfarande 2 C-poäng. Har man kommit så långt att man har tagit första kvadreringsregeln baklänges och fått det här. Och tagit konjugatregeln baklänges så att det ser ut så där, då har man fått 1 C-poäng. Har man rätt svar, då får man det andra C-poänget. Så det här funkar. Yes, då ska jag göra rent här. Då ska vi ta B. Som också ger 2 C-poäng, så låter det stå kvar.
Så där. Då är vi redo för 14. B. Kan torka till lite, var det väl fuktig arbetsyta. Så där. Nu kan jag skriva B-uppgiften. Då har vi i täljaren 3A minus 6B. I nämnaren har vi 4A2 minus 16B2. Okej. Tittar vi täljaren här uppe. Vad kan man göra här? Det är ingenting upphöjt till 2. Så man kan inte köra kvadreringsregeln eller konjugatregeln. Men man kan bryta ut någonting. Eftersom 3A kan man dela med 3. Och 6B kan man dela med 3. Då är det 3 som ska brytas ut. Bryter man ut 3 därifrån är det bara A kvar. Och 3 därifrån så är det minus 2B. Okej. Har vi fått ut en 3 och fått den där faktorn A minus 2B. Okej. Här är det kvadrater. Det är A upphöjt till 2 och man kan ta roten ur 4. Man kan ta roten ur 16. Och man kan ta roten ur B upp till 2. Det är två termer, minus emellan. Då ska ni tänka konjugatregeln. Då gör jag parenteser så här. En ska vara plus, en ska vara minus. För det är så det går till när man faktoriserar med hjälp av konjugatregeln. Då tar jag bara roten ur 4A upp till 2. Det är 2A. Eftersom 2A gånger 2A är lika med 4A upp till 2. Skriver jag 2A där också. Nu ska jag ta roten ur 16B2. Första roten är 16. Det är 4. Men tar roten ur B upp till 2. Det är B. Får jag 4B på båda de ställena. Yes. Det var med hjälp av... Jag kan flytta lite närmare så ni ser bättre. Sådär. Konjugatregeln bakläggs. Genom att skapa faktorer. Eller på så sätt skapar man faktorer. Får man titta på det här läget. A minus 2B. Det är inte riktigt samma som den här. Men det kan bli samma om man bryter ut 2 ur både den och den. Okej, nu ska jag göra det. Jag skriver bara av täljaren. 3A minus 2B. Delat med 2A plus 4B. Okej. Sätter parentes runt. Nu ska vi bryta ut 2 ur den här. Så jag delar den med 2. Delar den med 2. Då kommer det bli bara A. För man delar 2 med 2. Minus 2B. Så bröt vi ut en 2. Får man skriva den sådär. Nu kan man stryka A minus 2B. Den faktorn där. Och samma faktor där nere. Får man ett mycket smidigare uttryck. Kan vi skriva här nere. Där uppe finns bara 3. Här nere finns nu en 2a. Det kan man skriva först. Det spelar ingen roll. Gånger 2a plus 4b. Och här har vi svaret. Man kan också skriva det så här. Antingen det här är rätt svar. Man kan skriva det lika gärna. Multiplicera in 2an här. Så det är 4a plus 8b. Så kan man också skriva. Båda de här formerna ger rätt svar. Bara så du vet. Okej. Som jag sa så gav den här 2 stycken C-poäng. Det första C-poänget får man om man faktoriserar både täljaren och nämnaren. Alltså faktoriserat i det här läget. Då får man första C-poängen. Och det andra C-poängen får man om man skriver så där eller så där. Eller så här. Man kan också bryta ut 4 här. I många former, men det är bra att ta. Liksom. Skriver 3an. Bryter ut 4 ur båda termerna här. Så det är bara A plus 2B. Det är lika rätt som det är. Kom ihåg det. Så har ni fått något av de här 3 så är det rätt svar. Nice. Yes, då ska vi ta uppgift 15 också. Uppgift 15. Ska rengöra först. Dung, dung, dung.
ska jag skriva av uppgift 15. Först ska vi hitta den. Mina papper här. Och sen A och B-uppgift. Kan jag se där. Först gör vi uppgift 15. Sådär. A-uppgiften är. Vi ska faktorisera och förkorta där det går. Okej, jag skriver det här. Faktorisera. Alltså göra så att det finns faktorer med gånger emellan. Göra så att det är tal gånger varandra kan man säga. Och förkorta. Förkorta. Ska vi kolla så det syns? Ja, det gör det bra. Faktorisera och förkorta. Det första vi ska faktorisera och förkorta är x2 minus 5x delat med 2x. Okej. Vad trevligt. Då tittar man på täljaren. Det är bara en någonting uppe till 2 här. Det här är inte någonting uppe till 2. Då ska man inte tänka konjugatregeln eller kvadreringsreglerna. Då ska man tänka bryta ut. Och då tittar man på det här. Vad finns både där och där? Jo, det är x. Så jag bryter därför ut x. Bryter ut x därifrån, det är bara x kvar. Bryter ut x därifrån, är det bara 5 kvar. Ser den ut så där. Här nere har vi 2x, det är samma sak som x gånger 2. Jag skriver om det på ett annat sätt. Nu tittar man, vad finns där uppe och där nere? Jo, det är x. Då kan man förkorta med det. Jag tar bort där, tar bort där. Då får vi svaret x minus 5 delat med 2. Läckert, eller hur? Om man faktoriserar täljaren till x gånger parentes x minus 5. Då får man 1 e-poäng. Får man det här svaret och har redovisat sin lösning. Då får man c-poänget. Okej. Ganska trevligt c-poäng. Nu ska vi på nästa uppgift. Som innehåller. Ett a-poäng. Okej. Ska jag skriva av den uppgiften. Ska rensa här tror jag så blir trevligt. Vad är pappret? Kom igen. Yes. Det är fortfarande faktorisera och förenkla vi ska göra. Då har vi två termer. Den ena termen är 16 dividerat med 25 x2. Den andra termen är minus en niondel. Okej. De här två talen, de har egentligen samma form som det här. Vi kan ta, ska vi ta här, vi tar x upp till 2 minus 9. Eftersom hela den här kvoten, kvotheten är delat med, hela den här kvoten kan man ta roten ur. Och hela det här bråket kan man ta roten ur. På samma sätt som man kan ta roten ur både x2 och 9. Det här faktoriserar vi med konjugatregeln. Det här är alltså bara ett exempel för att visa vad jag kommer göra här uppe nu. Exempel skriver jag här. Konjugatregeln kan man ta här. Då ska man ha en positiv och en negativ. Roten ur x, det är x, skriver det på första positionen. Roten ur 9 är 3. Nu faktoriserar vi det här med hjälp av konjugatregeln. Till de här två faktorerna. Nu ska vi med hjälp av konjugatregeln faktorisera det här. Då kommer det här bli lika med en parentes plus parentes minus. Frågan är, vad ska vi lägga i parenteserna? När vi gjorde det här exemplet så tog vi roten ur det som står här och satte det på första positionen i båda parenteserna. Det ska vi göra nu med det här också. När man tar roten ur ett bråk, då tar man roten ur den, täljaren, och roten ur den nämnaren var för sig. Så det kommer vara bråk på de här två positionerna. I täljaren det bråket kommer vi skriva roten ur 16 som är 4. Skriver det där också.
Sen tar vi roten ur 25x2. Då blir det 5x. 5x. Okej. Roten ur 25x2 är 5x eftersom 5x gånger 5x är lika med 25x2. Yes. Jag ska sudda lite här så blir det renare. Så är det inte. Skitsamma. Nu ska vi ta roten ur en niondel. Det kommer att bli ett bråk. Så här. Först tar man roten ur 1. Vi ska köra samma princip som vi gjorde här. Att ta roten ur, tälja den för sig, nämna den för sig. Roten ur 1, det är 1. Så sätter jag den positionen där. Roten ur 9 är 3. Okej. Här har vi svaret. Nu har jag faktoriserat det. Det går inte att förkorta, så det är inte aktuellt att förkorta den här. Det här får man då ett C-poäng och ett A-poäng för. Man får C-poänget för att man inser att det är konjugatregeln som ska användas. Så alltså man skriver två parenteser gånger varandra, där en är plus och där en är minus. Och man försöker ta roten ur det här. Man försöker ta roten ur det här. Jag ska sudda ut rotentecknet. Här ska det vara 16, här 25, x2. Ska det vara en etta, här är nya. Så här såg det ut ursprungligen. Om man försöker ta roten ur den första termen, men inte får 4x delat med 5x. Om man försöker ta roten ur där, men inte får en tredjedel. Men man har ändå förstått det konjugatregeln man ska använda, då får man C-poäng. Har man korrekt svar, som vi ser här, då får man A-poänget. Okej. Jag har förståelse för att det är svårt att inse att man ska använda konjugatregeln här. Och det enda sättet som man kan lära sig sånt på, det är att göra väldigt många uppgifter av den här faktoriseringstypen. Så har ni gjort dem på testprovet, kolla på Vidma. Där finns det flera uppgifter som har med faktorisering att göra. Med videoförklaringar. Lycka till där hemma.